Norges råeste treningsklesmerke The Shock Factor har nettopp utvidet performance-kolleksjonen med flere nye design og farger. Du fikk vel også med deg den dritkule tracksuiten som ble lansert for noen måneder siden. I tillegg har de også graphic-kolleksjonen som nå restocket, og jeg kan med hånden på hjertet si at jeg selv nesten ikke bruker noen andre klær enn disse. Så om du er ute etter treningstøy med høy kvalitet, tøff design som er deilig å ha på seg og som sitter som det skal, så bør du absolutt ta en tur innom shockfactor.com der du kan bruke kode GYMBROS til 10% avslag på prisen. Se også til at du følger dem på Instagram der de fra tid til annen kjører giveaway av klær. Monica Foss, Tony igjen. Ja, tredje gangen. Ja, Heidi, vi kjørte podcast i går, vi snakket om deg. Ja, ok. Jeg vet ikke om du hørte, men... Nei, jeg jobbet ganske sent i går. Ja. Du ser det i hvert fall, det ser veldig lovende ut for å si det sånn. Det ser ut som at du har gjort jobben din off-season. Ja, jeg har det. Og så målet har jo vært å slå formen sist. Det er det. For det blir min siste amatør nå. Det blir siste amatør, ja. Er det noe, eller hva er det, for det man ser på fysikken da, det er framförallt skuldre og överkropp. Överkroppen har kommit sig väldigt i förhållande till... För att få symmetriskt. Mer i förhållande till beina. Ja, ja, det är det som jag har jobbat beinhårt med. Ja. Någon mer? Nej, det är väl egentligen att få upp baksidan. Hamstring och glutes. Så att, för försidan var ju ganska dominant. Så det är det jag har... jobbet dag etter dag. Ja, det er, hva er det nå, det var i fjor vår. Maja. Ja. Mm. Ja, da har du faen med stått på, altså. Jeg har jobbet, ja, det har vært tøft, altså. Det har det. Men det har vært fælt, ja. Spist maten din, men du har jo en liten fördel med maten då, för du får den lagad hemma. Kenneth han står och griller och griller och... Det har varit detsamma denna preppen då, att du behövde laga själv? Nej, det funkar då, för du bryter någonting som funkar. Det har varit grillad kyckling och sötpotatis. Nej, inte sant. Denna preppen kontra den förrige? Det har varit kjempevanskelig. Oh. Det ska vara helt ärlig. Fortell. Nej, det har varit tufft. Kroppen har väl jobbat med mig denna gången, men inte huvudet. Slitsamt. Det har jag. Haft andra utfordringar kanske som har... Ja, det har varit mycket med jobben. Jag har fått ny jobb och, som kräver mer. Så är barnen större, de kräver mer. Mm. Så, och jag förväntar mig mer av mig själv. Så det har varit tufft. Hela preppen eller bara några sista veckorna? Det har väl varit nästan ända sedan sommaren faktiskt. Jag började redan i påske. Så det har varit en lång väg. Jag är ju dessvärre inte någon som kan hålla mig 5-6 kilo över senare veckan. Nej, nej, nej. Det har varit 18 kilo ner. 18 kilo, ja. Och no, ja, hur mycket väger du nu? 61. Ikke store jente, 18 kilo, det er en del, da. Alt for mye, det er det. Men det er vel også derfor du klarer å på en måte at du gjør, eller du på en måte, du pakker på deg bra med muskler, da. At jeg elsker mat. Altså, jeg er så glad i mat. Ja. Og det er det som er byggstenene. Nettopp. Du kan trene og trene, men har du ikke maten, ordentlig mat, så får du ikke progresjon. Nei, ikke sant. Så for meg har det vært A og O, det er maten. Och nu är det NM, är det någon med, eller förhoppningsvis då så blir det ju VM som jag regnar med. Det drömmer man ju om, självklart. Ja. Jag åker till Nordic. Du tar den också, ja? Ja, och så Arnold. Okej. Okay. Men nu är ju den värsta jobben gjord då? Ja, nu är det egentligen, nu är det detta som är gøy. Det är detta man gör det för, när det är själva konkurrensen. Hoppsa. Jag har glömt det. Främling. Jag måste. Sorry. Formmässig, är du följer du själv att du är där du ska vara nu? Mm, jag hör att jag ska göra det. Okej. Okay. Jag ser inte det själv, men Kenneth säger det och coacherna så då jag står på det. Ja. Det må man. Man är ganska blind på sig själv i slutet. Och... Det är så rart det där, för ju bättre form du blir i, ju dåligare syns nästan att du blir. Det är allt man ser, allt bara, nej, nu har jag nog punkterat lite och nu. Nej, så jag får bara sluta tänka och höra på de som kan det här.
Hva med, har du hatt noen spisedager, noe sånt? Ja, litt i begynnelsen, jeg startet ganske tidlig. Også litt i sommer, vi var jo på ferie og sånne ting. Men det har vært under kontrollert, i og med at jeg har coachen min med. Så det har jo gått bra, det har det. Det är lite för att boosta också förbränningen och sånt ting. Ja, så länge jag det vet ju alla jag kör ju akkurat detsamma. Det funkar ju för mig och ja. Alla kroppar är olika. Ja, inte sant. Men just det att om jag personligen ska klara att hålla ut en lång diet så må jag ha några sån kortsiktiga mål och glädja mig till, liksom. Så förväntningar inför imorgon, du har säkert sett Sandefjord, det som Sandefjord, ja, inte sant? Jag tycker det ska bli jättespännande. Det är ju två jenter som inte var med på Sandefjord. Jag syns det ska bli super. Jag syns det är gøy att vi är i alla fall 11 stycken. Så det blir ju det är väldigt gøy att det faktiskt är lite jenter i Body Fitnessen. Poseringarna, jag regnar med du är ju den som övar mycket posering. Ja. Jag har blivit kanske inte riktigt lika mycket posering på träning som det blev sist, för då hade vi ju gymmet och jag hade poseringssal så jag hade tillgänglig, men det har ju varit efter träning och hemma. Jag satt upp en spegel i en stua som jag går och poserar. Ja. Jag vill bara spöra det och det har mannen din som coachen din. Och sen funkar det egentligen det. Spöra han. Kenneth. Ja. Hvordan funker egentligen det å coache din hustru? Nei, det går stort sett greit. Stort sett? det her er jo tredje runden vi har. Den gangen her så har det vært litt tøffere. Kroppen hennes hadde kjempefint, men det har vært tøffere for hodet hennes. Så det har vært tyngre, mer sulten, litt mer temperament og litt mer sliten. Så det er en liten prøvelse for en mann. Så får tomaten på prøve. Men det er godt greit. Vi har en sånn litt sånn grei forståelse på det, så det har ikke vært noe store krangler eller noe. Men det er litt sånn sur og grinet og litt kort rundt det da. Da bare du går ut og steller deg ved grillen. Ja, jeg griller jo som vanlig, vet du, så ja. Jeg har blitt noen kilo kylling på de her 4-5 månedene. Ikke sant. Så det blir noen kilo til også sikkert før vi er ferdige, for vi skal holde på en stund til da. Ja. Jeg spurte Monica nettopp om hun følte selv at hun var der hun skulle være sånn formmessig. Men hun klarte jo... Hun vet jo hva atleter svarer på det. Ja, ikke sant. Men hun er akkurat der hun skal være. Ja. Ja. Så det blir bra. Ja, det tror jeg. Det lille vi har sett av bildet ser veldig lovende ut i hvert fall. Det var en morsom reise, så nå har vi det. Og så må jeg spørre da, du sa dette nå blir siste amatørsesongen. Når, eller har du satt deg noen sånn tidsramme når du debuterer som proff? Jeg tenker i mai neste år. Åja, så smart! Jeg har jo masterpro, og det er jo ikke alt for mange konkurrenser som har elitepro master i sine konkurrenser. Så jeg tror det har i hvert fall Praha og Malta har det i mai. Så att jag tänkte jag ska ta det. Jag har lovat min bästa väninna, för jag ska förlova i sommar, hon ska gifta sig. Oh, ja. Jag får inte vara på det. Ja, känner. Så nej, men jag har lust att göra det nu. När kroppen håller och ting går fint, så man vet ju aldrig vad som sker om ett år. Så man är liksom inte 20 längre heller, så man får bara hålla på medan det funkar. Men då om det allerede blir maj nästa år, då släpper du dig inte upp 18 kilo eller? Det ska jag inte göra. Där har vi en plan. Så det blir lite sån kos fram till i november, för både Kenneth och barna har bursdag. Och så börjar vi väl smått och liksom justerar och har kanske liksom spisedagar och lite sånt innan, men att det blir mer kontrollerat därför. Men nu har du på en måte fysikken som du trenger, så du må ikke jobbe med å legge på det heller, ikke sant? Og jeg vet hva som er under nå, og jeg vet liksom kanskje hva jeg kan prøve å få gjort. Ikke mye kanskje jeg får gjort, men litt liksom, og hva jeg kan forbedre. Ja. Masse lykke til i morgen. Tusen takk.